Hur hamnade vi då där vi är nu med den nya regeringen? Jo, genom det så kallade januariavtalet. Annie Lööf och Jan Björklund tryckte varken ja eller nej till en S&MP-regering utan tryckte på den gula knappen, det som SD kallar för bögknappen. Och det får stå för dem, men så är det. C och L la alltså ner sina röster, vilket i praktiken betyder att de röstade ja. Och minst hälften av väljarna tycker att överenskommelsen är jättedålig. Och på sociala medier är tonen som alltid behärskat förnärmad. Det vidrigaste som hänt sedan pesten, säger någon. Missanpassade schimpanser, säger någon annan. Och min personliga favorit. Jesus förråddes av liberal Judas med lånade barn. Vilket låter som den överlägset svåraste gäster med gesterlappen någonsin. Stackars Inga Gill. Är det så roligt? Nej, men jag förstår inte hur det ska gå till. Du öppnar dörren. Du går in och går... Vänsterväljare tycker att det blev för höger. Högerväljarna tycker att det blev för vänster. Och mittenväljarna är ledsna för att de visste ju inte vad de skulle förvänta sig. Men visst var det inte det här ändå, va? Okej, ska vi ta och kolla på det här januariavtalet lite närmare bara. Okej, Socialdemokraterna, de har ju kompromissat bort nästan allt de tror på. Men de får det som är det enda viktiga för socialdemokrater. Makt. Så nöjda, okej. Okay. Och Miljöpartiet, som inte fick några röster, att de ens får sitta kvar i riksdagen, är ju de glada för. Så en regeringsplats för dem. Otroligt glada för det. Centerpartiet och Liberalerna, de har ju fått vara med och utforma världens liberalaste socialdemokrati. Förmodligen blir det faktiskt liberalare nu än om det hade varit en alliansregering. Så the joy is real in these ones, okej. Okay? Vänsterpartiets Jonas Sjöstedt, han fick i 3 dagar vara den mest intressanta i svensk politik. När han funderade på om han skulle släppa fram skattesänkarregeringen. Och dessutom har Jonas ett papper. Det finns ett papper som ni aldrig kommer att få se. Svenska nyheter har faktiskt kommit över pappret. Så ut så här. Vi förstår varför Jonas inte ville att någon skulle se det. Såklart. Jonas fick dessutom i morse vakna upp till nyheten att Vänsterpartiet ökar mest av alla partier och dessutom så tar han väljare från sossarna. Så han också superglad. Inte ens KD eller SD kan egentligen vara missnöjda med den här uppgörelsen för de kommer också växa som ogräs i det gödsel som regeringsskiten skapar. Ni vet, Jimmy, han tar de missnöjda grabbarna och Ebba tar de missnöjda brudarna. För det är väl allmänt känt nu att KD är SD för brudar. Så utåt sett så gnäller de, men i själva verket, happy times! Okej, Moderaterna, det är väl de som egentligen möjligen kan vara lite missnöjda. Eller? Arbetsgivaravgifter sänks. Värnskatten och extraskatten vid generationsskiften tas bort. RUT-avdraget vidgas. Fri hyressättning vid nybyggnation. Räntan på uppskovsbeloppet vid flytt avskaffas. Är det en sosseregeringsförklaring eller är det en 7-årig Carl Bildts önskelista till tomten? Alltså, nu är det så att jag önskar mig att tomten luckrar upp varvetsrätten. Vänligen bekräfta med vändande kuvert. Carl, 7 år. Så till och med Moderaterna borde innerst inne vara ganska glada över den nya politiska riktningen. Med andra ord, full pott! Alla är nöjda. Förutom nästan alla väljare, såklart.